Hej, mitt namn är Thomas Bernerek och jag jobbar på Vågra hus som projektledare sedan 2011. Vi levererar alla olika typer av hus efter kundens önskemål. Och det är allt från enplanshus till tvåplan och en och halv och suterränghus. Vi på Vågra hus har valt att jobba med Gustavsberg för att det är en bra och pålitlig leverantör som levererar kvalitativa produkter som passar in i våran typ av hus.